Okej. Vänta, jag behöver brillorna. All right. Nu är jag jävligt snabb, du är inte snabb. Okej. Gå in på en valfri butik och slå någon som jobbar där. Alltså någon anställd, alltså någon som jobbar där liksom. Fattar du? Ja, vart du ska? Ja. Det blir surprise. Okej, det blir surprise. Det blir surprise. Alltså jag gör allt. Samen gör allt. Johan gör allt. Fuck you. Det här är Samen gör allt. Dab, dab, dab. Okej, biltema blev det. Det blev biltema. Nu kör vi. Det är ryktas om att det är någon här uppe vi kan slå. Någon som jobbar. Så det är skitnice. Okej, kom. What the fuck? Jag ska göra det. Aj, vad gör du? Slåss inte. Hallå, han behöver din skola. Vem? Min kuk! Oh! Klunka knocko på 15 sekunder. Tror jag kan göra det? Tror jag kan klunka knocko på 15 sekunder? 15 sekunder, tror du? Nej. Tror du inte? Nej, jag kan. Ni kanske tror att det bara dricka knocko, men det krävs liksom taktik för det. Jag har druckit 3 stycken med koffein tror jag. Så jag kan inte ta en till, jag drack precis en persika. Tar jag en till med koffein då kommer jag att dö alltså. Så jag tog en äpple, den har koffein i sig. Men det är fortfarande nocco liksom, så. Fan vänta, nu måste jag andas i det. Titta. Jag kan klara det. Ja, jag tror. Tror du det? 15 sekunder, ja vad fan jag gör det. Uppstyr! Okej, vänta. Klara, färdiga, gå. Tid. 5 sekunder kvar, så är det sämst. Ah, vad ont det gör! Vad är ont? Vänta. Fy fan. Du har fucking hela nocken kvar, du ska dricka upp resten eller? Aj, min mage! Det är vi som har drickat upp den på 5 sekunder alltså. Det sticker i min mage, jag driver inte. Vadå sticker? Nu dricker jag här. Kolla. Jag filmar att jag dricker på resten. Det är halva kvar. Du drar upp halva bara. Det var så jävla kallt för det här kylskåpet. Det är fucking fucked up för kallt. Ja, det fryser typ där ibland. Och när det är sådär mycket kolsyra, det bara stack i hela själen alltså. Fy fan vad ont det gjorde. Ska jag dricka upp resten? Jag dricker upp resten. Okej, vänta. Hur många? Det är halva. Det är mindre än halva. Vadå mindre än halva? Okej, det var 5 serie. Okej, då ska du på 15 sekunder, okej? 3, 2, 1. Fuck, gjorde på 7 sekunder. Vad? Då är du typ klar det. Ja. Fy fan vad jag är dålig alltså. Nej, det sticker. Nej, det sticker inte, men det bara. Så nu kommer jag fram som en tönt. Tryck upp kameran ansiktet. Jag kommer fram som en tönt. Du är en tönt. Skittaskigt. Har du heroin? Ja. Har du ramlat ner från ett träd? Jag har fan gjort det. Hallå, jag har gjort det, minns du det? När jag typ så gick i 2:an tror jag det var, eller 2:an eller 3:an. Eller 1:an. Eller var det 6:an kanske? När fan ramlade du ner för träd? Du vet, minns du det där träplanket på Nick Fågervik? Så var det så här, någon hade lutat ett träd mot ett träplank. Skulle jag klättra upp på det där trädet? Nej, just det, jag fick trädet i huvudet. Ja, så var det. Det var en sån här fontän uppe i mitt huvud och bara forsade ut med blod, minns du det? Mm. Jag fick typ såhär sy och grejer tror jag. Åker in till vårdcentralen bara direkt bara. Ja, vårdcentralen. Fast vi säger akut. Att det var så här akut sjukhuset, så låter det värre, fattar du? Oh. Ja, jag fick åka in så här akut ambulans och allting, så 112 var det liksom, shit. När var det du smakade din första nocco, sjunger du? Jag tror det var, jag minns inte nu, men jag tror det var när jag köpte min första nocco i alla fall. Det var på Dreamhack Summer 2007. Nej, 2014 tror jag det var. Vi gick till Willys allihopa och så typ köpte jag en nocco på här då. Eller ja, jag var på päron. Jag bara, oh, typ nice. Alltså, då var det ingen hype kring det. Folk visste typ inte ens vad det var liksom. Nu är det så här, what the fuck? Nocco is the shit. Folk tror typ att jag typ är med och liksom har gjort nocco typ. Alltså jag driver inte, folk tror det. Såhär med kom på smakerna. Var bor du? Jag bor i Ryssland, var bor du? Stå på händer i din stol, PSU King. Tack som fan för dig King. Ja, nu står vi på händer på stolen. Okej, jag ska stå på händer i den här stolen. Den här är lite som den är. Okej, alltså jag kommer dö på riktigt. Testa, do it for the video. Vänta, om du håller i den, ställ kameran typ där. Håll i den alltså hårt som fan. Ja, jag ska. Okej. Okay. Något håller i. Ja. Ska jag ta där och så eller där? Eller skulle jag vara där. Ah, okej, okay, håll i med. Det går det. Ja, det går, tror jag. Ah! Vänta, en till. Eller tror du det går den här? Nej. Fuck off.
Oh my god! Wow! Tycker om Burn? Och Burn is the fan. Shit alltså. Nej, fan, efter 15 flak Burn alltså då vet du fan med bara apple kiwi och och fan lemon ice då vet du fan alltså vad man tycker. Jag ska visa precis vad jag tycker om Burn. Häng med. Nej, alltså jag tänkte faktiskt inte äta. Okej, den här Burnen, jag ska visa precis vad jag tycker om den, okej? Okay? Hör vad jag säger, kingen. Okej, okay, det här är en Burn. Jag hatar Burn. Fuck, den här är bara skit. Ät 10 rå ägg. Alltså jag ätit ett rått ägg en gång och så svalde det bra. Fuck det där. Men det är så jävla, alltså det är sjukt. Ja. Vad gör du med ditt liv, frågar någon. Alltså det är en jävla bra fråga. Det var den första kommentaren på hela bilden. Alltså vad gör jag med mitt liv, Theodor? Sover. Får säga ja. Ett ord. Lallar. Ja. Alltså jag är nog Sveriges största lallare. Stockholm så. Vad gör då? Ja men jag är ju inte seriös liksom. Nej. Jag är årets lärlig. Kasta ut din stol genom fönstret. Det har jag redan gjort en gång. Det finns på YouTube när jag gör det. När jag kastar ut min stol genom fönstret. Jag kommer länka klippet down below om du ser det. Där. Kommer det fler Hellcase-videos? Det är klart som fan det kommer fler Hellcase-videos. Ni gillar att göra eller ni Shoutout. Ja, fan säger du? Fuck you. Jag gillar att göra dem och ni gillar att kolla på dem. Så det är klart som fan det kommer fler Hellcase-videos. Ingen snack om saken. Kasta ner din bror för taket. What the fuck? Kan vi göra det snälla? Gymma med dina fans. Alltså jag brukar så här, träffa lite folk så här på gymmet som känner igen mig. Det är fett kul. När folk så kommer fram och bara tjena kingen, kingeru. Jag bara tjena man. Bickan till dig, bickan. Hur mycket kostar det att skicka ett mail till Hellcase? Har för mig att det var typ 0,0 till någonting. Du fattar inte va? Nej. Har du inte sett en Twitch highlight än? Nej. Alltså kolla, jag trodde det kostade 0,03 att skicka ett mail till Hellcase. Men man fick 0,03. När man typ skickar ett mail till dem eller vad var det? För att man liksom så frågar om saker bara. Ja men jag vet man fick så bara claim någonting om man typ jag vet inte fan vad det var. Det finns på min Twitch highlight video. Ja, alltså, när du får fan. Tillbaka ett länk eller ett mail eller någonting. Nej, jag vet inte fan men någonting jag tror det kostade men man fick det, fattar du? Ja. Alltså du ska sätta chatten då jag bara skämde ut mig totalt. Oh, vilken linje inom teknik går du? Alltså helt där, jag vet inte. Det är typ informationsmedia. Nej men det finns två olika. Jag vet inte vad jag valt. Vet du vad jag valt? Det är informationsmedia teknik och sen i trean kommer väl arkitektur eller ingenjör. Alltså, när folk frågar så här, vad går du för någonting i teknik? Jag bara det var informations. Nej men alltså, jag brukar för det är typ det vi gör alltså, seriöst. Jag vet inte, jag vet att jag går till teknik. Sen vet jag inte vad jag går. Ja. Du går inte, han går inte på gymnasiet. Vad fan snackar du då? Nej men jag gick ju. Det bara, men vi går, sorry. Eller jag gick. Samma. Vi gick i samma. Alltså, okay. Alltså när folk frågar så här, vad går du? Brukar fråga en grabb i min klass. Garre, jag bara, Garre, vad är det jag går för någonting? Han bara, Sampe, du går det där. Jag bara, okej, okay, bra, tack. Jag vet inte vad jag ska svara liksom. Du bara förhåller någonting. Ja, jag fattar ingenting jävla. Vad jag gör alltså. Hur många äggmackor käkar om året? Ja, det är några jävla 100. Tusen. Kanske, ja det är nog 4 siffror alltså. Ja. Burgare eller en köttbit? Alltså det där är så jävla, det där är fan en svår fråga. En tuff, fet, jävla köttbit eller en fet burgare? Jag åt en jävligt nice burger igår, ja. Om ni såg min snap story så såg ni hur den såg ut. Adam är på Snapchat om ni inte har mig, Samuel STRO. Vill ni ha min bror på Snapchat, vad heter du? Theodor Strånege. Alltså hela mitt namn fast utan ett R på slutet. Ja, det står på skärmen just nu och missar också. Så lägg till oss om ni vill följa våra tråkiga liv, det är fett kul ändå. Min är fett rolig alltså. Ja, men grejen är så här, ja, den burgaren jag åt den var så jävla nice. Men en tuff jävla köttbit kan vara riktigt nice med den var på Sandhamn alltså. Ja, den var med, fan god alltså. Jävlar. Ja, tänk en större sån bit med alltså och sen bea och den där pommesen alltså sucka. Ja, bea var fan legendarisk. Fast alltså. Den här började alltså det var en bra jävla var fråga. Vad var det någonstans? Prime. Ja, Prime. Ja, det är så fucking nice där. Ja, jag såg dina på fritta med så här ost på. Det var alltså så jävla gott. Hon som jobbade höll på att pranka oss. Jag fattar inte, hon prankade två gånger. Jag bara, what the fuck, är det Jockeboy eller? Jockeboy! Nej men alltså jag driver inte, kolla. Alla satt inomhus, vi satt ute. För jag skulle ta en bild, jag bara, men det blir så snyggare om vi sitter ute liksom så här med ljuset liksom. Så kom hon ut sen när vi satt där och bara, ja ni, ja bara, de som sitter ute får sin mat lite senare typ. Och jag bara, va? Vad snackar de? Och då bara tog typ 10 sekunder, hon bara, nej jag bara skoja. Vi bara, haha, okej, okay, what the fuck. Random, ja, fan vad random. Ja, fett random, jag bara, varför vi glömmer bort dem typ, hon sa, jag bara, okej. Okay. Och sen jag bara, men jag ska ha den här börja med bacon, vad fan, bacon cheese skit var det typ, ja. Och hon bara, och den kostar 107 spänn. Och sen så bara, annars kan du få en 200 grammare med pommes. Eller vad hon sa. Och dricka för samma pris typ, eller vad det var. What? Och den är mycket större. Och jag bara, aha okej, okay, men då kanske man ska ta det istället här.
Jag bara, men hur mycket den början jag beställde den andra för 107 spänn? Hon bara, den är bara 100 gram. Jag bara, vadå? Och den här är 200 gram och du får pommes och dricka. Och den var billigare också. Och jag bara, va? Ja, men då tar jag det. Och sen typ, hon bara, vill du ta den istället då? Jag bara, ja, gör det. Hon bara, jag bara skojar, det är inte alls så. Jag bara, vad fan håller du på? Nej! Jo, oh jag bara, vad håller du på med? Säljer du på det alltså? Ja, jag bara. Säljer du försäljare? Och hon bara, jag har varit ledig 2 dagar, så jag är inte glad. Jag bara, vilken jävla skojare det är alltså. Ät bara ketchup! Bara ketchup, nu kör vi. För fan vad äckligt. För fan. Respekt. Och för fan vad äckligt. Åh, vilka spyr. Ah! Busring falken! Åh, för fan lätt! Okej, vi ska busringa falken, nu kör vi. Tja. Ja. Det är Bengt från Bredbandsbolaget. Vad sa du? Det är Bengt från Bredbandsbolaget. Vad heter det? Bredbandsbolaget? Ja. Jag vet inte om du försöker businga Sappe, men jag vet att det är du. Åh nej! Jag glömde ta bort så att han såg mitt nummer. Åh, du är dum i huvudet! Dum i huvudet! jag glömde bort att sätta på dolt. All right, jag hade faktiskt tänkt avsluta videon här, så fan, det var typ en såhär Q&A slash typ jag gör det ni säger. Yep. Typ såhär Johan gör allt, fattar ni? Johan gör allt. Alltså det var inte, alltså ingen riktigt sån serie, men det är såhär jag svarar på frågor och ibland om ni säger typ så här: gå och bada, då går jag bada, fattar ni? Så det är Q&A och såhär, jag gör det ni säger. Inte allt ni säger, men lite. Så det är roligt, det är roligt. Ja, det är roligt att testa på lite nytt liksom, helt enkelt. Så om ni diggar den här typen av videon, glöm inte att tumma upp. Kommentera det, dambelåt, ni diggade det. Ja. Och det bästa är att, eller, ja, det ni mest ska göra, det är subscribe på kanalen. Det är jävligt viktigt. Alltså, gör det nu på en gång, alltså. Alltså, jag väntar. Annars... Vi väntar typ så här 5 sekunder. 10 sekunder. 10 sekunder får ni. Ja, nu har det fan gått där. Sådär. Hoppas du subbar nu, blir jävligt glad. Alright, så tack så fan för att kolla på videon. Glöm inte att följa mig på Instagram, SampeV2, Snapchat, allting står down below. Och nu följer jag den här motherfucken på alla grejer också. Jag heter bara Theodor Stråniger. Allt finns i beskrivningen. Big shoutout, så tack så fan för idag. Peace. Fuck you. Nej, men vad säger du? Vad gör du? Det där var jättedumt. Förlåt. Ja. King, bickan och tryckan.